Välkomna allihopa till en ny video. Och idag, som ni ser, så är det Fall Guys. Jag kan ingenting om detta spel och jag har min syster med idag också. Hello. Så vi kommer säkert turas om och så får vi se vad som händer. Det ska tydligen vara kul, men jag vet inte riktigt vad man ska göra eller hur man gör. Och så ser vi vad som händer. You're about to star in the greatest game show. Du. Vad är du? Du finns inte här. Jag är en kyckling. Oh! Ta på dig en pineapple. Men jag tror inte jag har skins. Outfit. Va? Outfit. Ja, den. Ja, perfekt. Jag hade ju någonting. Det ser ut som jag har kalsonger på mig. Faktiskt. Do you see this move? Do you see this doggy? Det passar ju vädret nu. Det oskar ju. Woo! Doggy! Tror du att du gör bättre än mig? Japp. Yep. Oh, snap! Here we go, here we go! Det här... Jag är sist! Hjälp mig! Hallå! Ja, men Grace, fattar det. Grace, hjälp! Jag är sist! Jag är först. Hur kunde man diva? Fyrkant. Varför dog jag av inget ägg? Släng dig! Varför är jag sist? Ananas, det är jag. Du är med mig. Varför blev jag så? Varför? Släpp mig. Varför är jag så dålig? Jag hoppas inte jag är sist. Ja, jag blev qualified. Jag är bäst. Vad snackar ni om? Round over. Noobs! Tror du att vi klarar av det? Det finns, jag tror det. Okej, vi ser vem som klarar av bäst mellan oss. Okej. Okay. Hjälp mig nu, du gjorde ingenting, du bara skrattade. Vad ska jag göra? Hjälpa mig. Med vad? Jag ska ju inte hjälpa planera. Jag ska ju vinna dig. Det är inte sant. Flytta. Varför dör man när man hoppar? För du slänger dig. Jag ska inte slänga dig. Jag slänger dig. Nej, hoppa! Qualified! John! Nej! Vad var målen igen? Oh my days. The weirdly gig. Hoppat. Oh my days. I'm last. Kom igen nu! Akta! Så fattig! Så falskt! Borde vara en homerun! Akta! Akta! Du är sämst! Vadå? Du är träffad! Du kommer komma sist! Hallå! That was not even an attempt! Va? Hur gör du? Kom igen, det är ingen som klarar. Vänta istället. Varför hoppar du? Det fanns ju inget att hoppa. Ja, nu det var ju bra gjort. Kom igen. Hoppa. Och nu in igenom. Okej. Så ja. Upp med dig din gris. Det är en varg. Är det du där? En kaktus. Ja, bra, du klarade det. Alltså dålig. Okej, vi klarar det. Ser vi om du klarar det på nästa. Ja, team tail tag. Tansvans! Tansvans! Vilket lag, du är gul. Ta den! Hur missade du? Ja, det är din kompis. Aj. Tre gånger. Jag kan ju inte gå. Det är din kompis. Nej, han är röd. Men han har ju ingen svans. Han här har ju, ser du inte den gula? Nu har han. Nej, jag kollar på en blå. Ja. Jag gör ingenting för mig. Nej, ta den! Jag fick den! Du har räckt ut tungan. Gå och sikta på röda. Röda har tails. Aj, han inte. Akta! No! Det är bra, du går in i honom. Det är bra. Hur sjuk ska du vara? Kom hit. Är det två? Jag fick den! Men gå inte till honom! Ja, det är ditt fel. Vi qualified i alla fall. Ja, tur det. Det är bra, jag hade ett bra lag. Eller hur? Du var värdelös. Ja, jag vet. Outrun the rising slime. Go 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 go. Hoppa inte. Nej, jag tänkte inte. Han vill så gärna hoppa. Du hoppar. Bra, kom igen, du är typ först. Akta bollarna.
Akta! Han blev knockad! KO! Go, go, go! Det kommer att bli... Vad som händer? Vad härligt här. Varför? Hoppa! Nej, inte släpp! Vad hände? Jag tog en genväg! Kom igen då! Nej! Ser ingenting! Hoppa upp! Grab! Grab! Nej, hoppa upp och grab! Går det inte? Det är jag. Vi börjar om då. Du är säkert sist. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Ja, du dog! Ja, det är slime! Lol! Vet ni vad? Jag vill inte ha det här facet. Jag ska vara ingenting. Ett orange. Så, det är den närmaste pineapple gugge med fötter. Den är ful! Låt mig vara. Jag kommer vinna nu med det här. Okej, okay, då får vi se. Orange suit, face, palm... Down. Whatever. Flat to the floor. Ja, det ser ju inte lätt ut. Let's go! Vad är det här? Ska man stå i led? People! Snurra det här! Ja, oh, nej, tack och lov. Kyligt, det är nummer tre. Det är nummer två. Är jag? Jag följer med honom. Flytta på er! Go, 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 go! Kom igen! Sharing is caring! Yes! Så du alla bara mosar. Let's go! Alla har vägen för det. Let's go! I can't! Vad är det här? Åh, det är till! Det är kvar! Tre gånger! My face! Kom igen, kom igen, kom igen! I can do it! Testa om du kan hoppa. Nej, I don't wanna jump! I don't wanna jump! Kom igen! No! Dive! Såg du mitt dive i målet? Team Tailtag! Jag ska visa dig hur man spelar. Du är så jävla fattig! Kom här! I got his svans! Han gör det! Det är fattig lapp! Hur gjorde han det? Vart försvann han? Det här är en röd. Han stall din kompis. Kom! Där. Där blåa! Hur miss... Varför? Är det där två? Jo. Men du måste gå ner. Kom hit. Så. En fågel. Slå mig. Nej. Det missade mig. Mitt lag är sämst. Man, han jagade. Han gick förbi dig. Spräng. Han knockade mig. Släpp mig. Nej, du är i samma lag. Ta honom! Kom igen, kom ut! Det gick inte. Det går kanske så jag tänkte väl det. Okej. Nej! Han stal den! Nej! Bra! ditt lag är ledare. Yes! Qualify! Det är det viktigaste. Visst var det svårare än vad det såg ut så? Ja, men jag tyckte jag gjorde bättre än det i alla fall. Du missade ju då 500 gånger. Ja, men jag fick den 38 gånger. Nej. Jo. Om man lyckas så kan man ju gå upp på dem där, men jag fattar lite hur man ska göra. Nej, man ska inte göra det. Man ska spela normalt bara. Den som fuskar förlorar. Det är inte fusk. Det är fuskeri. Det är smarthet. Vann du? Nej. Är det bara jag? Va? Han håller men, det. Men din lilla råtta grön. Pappa! Men du. Det är inte mitt fel. det är sist! Det kan ju inte stämma! Det är en fattig du är! Ja, vänta, ta det lugnt, kolla nu. Jag kommer komma först ändå. Kan man gå här? Du är du! Climb! Kom igen, krocka inte med mig! Jump! Nej! Jag förlorar! Knuffa ner mig! Jag blir lite expectated. What is this? Oh my days. Uff! Det är för många! Oh no! Du blev offerlam! Grej, stå inte på den nedre delen och hoppa inte. Du är ju allt vi håller upp. Bra! Yeah! Ta minions! Hoppa upp på övre sidan! Det var ditt fel. Fånga fisken! Jag kan gå hit. Gå. Varför hoppade du när du inte uppenbarligen såg det ut? Jag försökte åtminstone. Vänta, är det okej? Ja. Hoppa! Okej, bra. Stanna. Okej, gå till nästa. Nej! Håll i någonting! Hoppa!
Ja, ah, gå där. Hoppa andra. Nej, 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 du hinner inte. Jo, jag hinner. Okej, okej. Åh, du klarar dig precis. Vad svettigt det var. Egg scrambled. Use edge shot. Grace, attack! Okej. Ta dem! Spring! Keep it. Ah, bra. Ah, jag fick hinna. Bra. Kom igen. Ta deras. Ta något. Inte din kompis. Ta deras. Går det? Ta deras! Åh, jag kan ta! Ah, jag kan inte komma upp! Igen då! Ni förlorar! Va? Nej! Ser det ut som om du gör så jättemycket? Ja, men jag har alla större väg! Jag har flyttat! Nej då, jag går. Gud, varför flyttar jag? Ja, det är kyl, han blockar er. Ta den gula, den är sämst. Nej! Take it! Aj! Ja, där fick du knockad. Det är fel person. Bra. Ni hinner. Nej. Bra. Kom igen. Ah, du dog. Värdelös. Svämst. Kom igen. Så värdelös. Du dog igen. Ja, du fick in den. En guld. Hej då. Nu ska vi visa alla vem Pinneapillegugge är. Den här turtle-människan. Ah, jag ska... Stackars haj! Jag blev arg. Ja, jag blev knockades. Ja, ah, stackars haj. Kom hit. Jag ska dra i era panties. Ah! Karma, Isabel. Ja, jag klarar mig. Gå härifrån, varg. Vad tur var. Ja! No! Oj. Oj. Jag har hoppat det så många gånger. Okej. Okay. Oh, dive! Det var så onödigt. Vad så grymt, vad snackar du om? Skills that kill. Dive! Det gick inte alls. Dive! Oj, det gick. Det var onödigt. Vad onödigt? Kolla in det här, du dog här förra gången. Dive! Åh, nej! Åh, oh, oj, tack! Skills! Jag är sämst. Nej, du kommer förlåta. Ja, nej, jag vill inte dö direkt. I'm the wheel, boy! Come on, man! Wait for me! Vänta på mig! Yes, jag klarade mig! Du sa, det var den jag gjorde sist. Det var ju jobbigt. Ja, bara. Det är bra du är. Jag är bra. Fast nu har du ju sett taktiken. Va? Det finns Duracell framför mig. Håll honom! Hur jobbar du? Jag hoppas han håller dig. Dö! Nej. Dö! Yes! Let's go. Det ser inte bra ut. Jo, jump! Okej. Okay. Men gå, jag är grym! Varför dö? Jag är så... Jag tror det knuffar ju, det krockar mer. Nej. Kom hit! Hallå, ni ska hit i ansikten. Hallå. Det är för att de inte vill. Hallå. Kom igen! Vadå kom igen? Alla hoppar över! Vilken alla? Alla dog. Qualify 20 av 30 kanske, du har kommit av platsen. Men jag kan inte jäkta när det finns något att hoppa på. Jo, de lyckades. Hoppa. 28 av 30! Åh nej, jag kom in i mål! Det var nära. I told you, jump. Okej, se om du kommer. Vi kommer förbi den tredje ronden. Det här går ju inte. Den första ronden drar. Jump over. Bra. Så jag. Ta på fritten! Ja, men jag sitter. Ge en till mig också. Go! Du hinner. Klara det, du klarar. Keep going. Nej, varför blev det så? Jag vet inte. Gå vänster. Du klarar det! Nej! Jo! Nej. Du hade klarat det! Kom igen, då kan vi knuffa den. Nej, du är så tjock. Ja, du klarar det. Inte jag som vill ha pommes fritten. Men allt var typ stämde överens. Du bara gick jag, jag började typ längst fram. Den här, det ser ut som en rutten saltgurka. Han har... Med boxningshandska. Perfect match. Vad vill den ha? Ja, exakt. Du visste inte. Jo, jag visste. Men jag trodde...
Okej, okay. Stå någonstans. Stå någonstans så jag kan inte memorisera. Jag kan inte memorisera. Jag har inte lärt mig någonting. Vindruvor. Körsbär, vattenmelon, apelsin. Körsbär, vattenmelon, apelsin. Körsbär, vänster. Oj, vad många som dog! Nej, du kommer dö! Åh, du klarade dig. Okej. Okay. Åh, den är svårare nu. Okej. Okay. Ja, det är mycket bättre. Så. Där. Take him! Missa! Tog jag den? Nej. Döda saltgurkan! Efter saltgurkan, han lurar dig! Ta den! Jag tog den! Åh! Göm dig här! Nej, jag vet inte. Göm dig här, just. Göm dig där! Nej. Inte gå till folk! Okej. Ah! Göm dig så, exakt så. Håll koll med kamera. Stå, nej, inte så. Du ser ju inte. Akta, han kommer bakom dig! Alltså, fattar du, jag såg ju det. 20 sekunder kvar! Ta dem! Oh my days, det är två, inte fyrkan. Fånga hans svans! Döda honom! Döda hans svans! Jag fattar inte vad du inte fattar, att det är två. Jo, men jag försökte diva så. Ja, men det gick ju inte. Nej, jag märkte det. Ja, men då har vi kommit till slutet av denna videon. Jag hoppas ni tyckte om det. Om ni gjorde det så får ni jättegärna lämna en like. Det hjälper videon och det hjälper mig att förstå om ni tycker om det här typen av videos. Och även den här serien. Och skriv gärna någon kommentar så kommer vi säkert besvara det. Då säger vi så och vi syns väl i nästa video. Ha det gott allihopa. Ciao.